Jag är en av dem som slavar på King Cheops pyramid. Det är vi som jobbar nere in i foten. Och vi sliter och vi svätas för att inte tappa tid. Visst om de så inte fyller foten. Blir man aldrig mera fri. Om man slutar här så slutar man i gruppen. Men om kungen sägs att han är son av solen. Bakom 15 dubbla regler, bakom 15 dubbla lås, håller rikedomen hov i maktens salar. Här finns ingenting som hotar, här finns ingenting som står. Här är tankarna och rummen lika svala. Några ska spö. Finns det andra som kan verkställa besluten? Vi törs aldrig ångestropen eller skjuten. Det verkar som om det är varje tid och i alla sorters folk finns några som vill bygga pyramider. När de själva sitter överst och har makten i sin hand, medan de som lever nedanför dem lyder. Men om de där uppe i det blå inte längre vill förstå, utan föraktar alla dem som ger om mat, ska pyramiderna till sist bli deras grav.